Toysen-folket, nu ska vi se en supersöt, eller några stycken har jag här. De är helt underbart söta. Det är pocketböcker, men de är rejäla, de är tjocka. Denna heter En liten inspirerande målarbok. Skitsöta de här böckerna, jag bara älskar dem. Det är en sida per bild. Eller en bild per sida menar jag. Och det roliga med de här tycker jag att de är väldigt varierade. Kolla vilken fin. Jag bläddrar på lite för det är så himla många sidor i den här. Eller de här. Men de är så himla söta. Tycker jag i alla fall. Och kolla, en del jättepilliga bilder. Och så en del mycket enklare bilder. Och både naturbilder och mönsterbilder. Och det. Allt mellan himmel och jord. Oj, där fick jag nog två blad. Visst är den fin? Det här måste vara garanterat den finaste. De finaste jag har. 1, 2, 3, 4 tror jag stycken sådana. Pocketböcker jag har faktiskt. De känns lite lyxiga på något vis. Jag vet inte, det är nog kombinationen av de, att det rundade hörnen, en sida per bild. Palmen är skitfin. Så det är nog många saker som gör att de känns lite lyxigare än de andra pocketböckerna jag har i alla fall. Jag gillar variationen. Visst är det stor variation på bilderna? Love them. Jag hoppas ni hinner se lite i alla fall med de här bläddra fort. Men jag tänkte annars blir filmerna så galet långa. Åh, oh, billigt. Gud vad kul. Vad söt. Okej, det är ganska många billiga bilder. Men det är inte bara billiga bilder. Den var inte billig. Inte jättebillig. Den var jättebillig. Åh, oh, lite svampar i alla fall. Som ni vet så är jag helt galen i att måla svampar. Det är det roligaste som finns. Fem. Det är nästan lite Doodle Invasion över den. Åh, vad fint. Underbar. Vad är det ens? Sniglar eller är det bara spiraler? Ingen aning. Klykor. Tyst med er pojkar. Gå in och ät lite mat istället. Nu sa jag inte till er, men det förstod ni säkert. Ni behöver inte gå och äta mat om ni inte vill. Jag försöker nämligen få mina gojor att äta en annan slags mat just nu och de vill inte alls det. Tycker jag är sketum. Åh. Fattar ni hur mycket bilder det är, eller? Vad gillar ni den? Skriv gärna kommentarer. Åh, läckert. Åh, snart slut. Åh, en del. Så, där är den. Visst var den fin? En liten inspirerande målarbok. Chili vippen på er.